Skål! Skål! Nej, men jag tänker lite på just, jag går baklänges nu med huvudet. Man tappar känslan för badmarken. Mardi. Var det läget? Vad bra det gick. Det är bara det jobbiga kvar här. Men hos frisören blir man fin. Mycket finare än hos någon annan. Släpa, grejer. Assa.